Jäkla fattig skola. Hör jag som lärare ibland. Fattig skola. Det kan handla om att eh, maten i, i skolmatsalen inte har räckt till riktigt den dagen för att man har beräknat lite fel. Eller att någon form av utflykt har blivit inställd som tidigare klasser har fått göra. Eller eh, kanske när en eh, vikarie inte dyker upp för att man inte har haft pengar till någon vikarie. Eller när böcker som man använt börjar bli lite trasiga i kanten. Fattig skola. Mm? Om vi bortser från att en del av världen fortfarande svälter och att, att vi lever i ett samhälle där allting bara ges till oss gratis och att det är nästan ofelbart det är de bortskämda jäkla slynglarna som säger fattigskola. Om vi bortser från det så kan vi fundera, är skolan fattig? Är det, är det liksom dåligt att våra böcker håller på att bli lite slitna kanten och att eh, miljön i skolan inte alltid är så tipptopp? Att toaletterna kanske inte är perfekt städade hela tiden. Är det ett tecken på att skolan är fattig? Borde skolan ha mer resurser i samhället? Mm? Det är ju lätt att tycka. Som lärare så skulle jag gärna säga jajamensan, ge skolan mer resurser i samhället. Så att säga. Men vem bestämmer det? Ja, det gör ju vi. Fattig skola! Ja, okej, okay. men, men vi kan lägga mer pengar på skolan. Vi kan ta mer av våra gemensamma pengar och lägga på skolan. Men är det värt det om din farmor måste skjuta upp sin operation i höften som gör att hon har ont hela tiden? Om vi ställer dem mot varandra, är du, tycker du att pengarna ska läggas på skolan då? Eller borde de gå till farmor istället? Mm. Det här är att vara samhälle tillsammans. Det är vi som gemensamt bestämmer hur vi använder våra pengar. Ibland kan ni kanske höra era föräldrar klaga över att de har bestämt eller de har... Så här. Det finns inget de. De är vi. Vi röstar på politiker vars idéer är tydligt beskrivna för oss. De politikerna får i sin tur makten att fördela pengarna. Det är alltså vi som styr var pengarna ska hamna. Det är alltså vi som bestämmer hur vidare vi ska ha en fattig skola eller inte. I den bästa av alla världar hade vi haft jättemycket pengar till allt. Men den krassa verkligheten att vara ett samhälle tillsammans är att vi kommer nog alltid att behöva fundera på var pengarna bäst kan hamna. Det är att vara samhället tillsammans. Vi är samhället. Vi måste bestämma.